Jag säger välkommen till Thomas Tobé, Moderaterna, och Annika Hirvonen Falk, Miljöpartiet. Tack så mycket. Tack. Idag berättar vi om en trygghetsrapport som visar att över hälften av alla kvinnor i socialt utsatta förorter är otrygga när de vistas ute i sitt område sena kvällar. Vad tycker ni att politiken ska göra åt det för att ändra det? Politiken har ett jättestort ansvar. Dels måste vi agera mot kriminaliteten i de här områdena. Fler poliser i utsatta områden här och nu. Men också på längre sikt, så vi behöver se att kvinnor har strukturellt känt sig mycket otryggare i hela samhället under många års tid. Vi måste arbeta mot mäns våld mot kvinnor, och för att hela samhället ska gå samman och skapa trygghet och förebygga brott. Vad säger Moderaterna? Jag tycker för det första lär man väl börja med att konstatera att det här är ju ett enormt misslyckande. Och jag tycker att det handlar om att vi har låtit kriminella krafter flytta fram krafterna alldeles för långt, som har tagit över. Vi ser inte till att lag och ordning gäller i hela Sverige. För andra så har vi ju tillåtit att andra normer och kulturer har fått tagit över för mycket. Alltså vi har backat tillbaka för mycket, och det är det man ser i synnerhet tycker jag när det gäller kvinnors rättigheter. Jag tycker att det är rätt horribelt att vi har en situation i Sverige 2017 där kvinnor känner att efter klockan 18.00 kan jag inte vara ute och röra mig i mitt eget bostadsområde, för då är det andra män som trakasserar mig. Så kan vi inte ha det i Sverige. Jag har ju jobbat en del här ute i Järva i samband med att jag gjorde ett program just kring kvinnors situation då, och jag har hört många säga just detta. Man går inte ut efter klockan 18, åtminstone inte under den mörka årstiden. Man tar absolut inte tunnelbanan när man ska hem till exempel från stan. Då sover man hellre över än att åka tunnelbanan på kvällen. Varför har det kunnat bli så här? Det är helt oacceptabelt till att börja med. Alla människor, kvinnor och män, har samma rätt till offentliga rummet. Man ska kunna känna sig trygg och arbeta när man behöver arbeta. Man ska kunna känna sig trygg och ta sig hem från sitt arbete, oavsett vilket. Jag tror att vi måste arbeta väldigt hårt för att motverka destruktiva maskulinitetsnormer, patriarkala strukturer som begränsar kvinnor. För ytterst så handlar ju det här om mäns våld mot kvinnor. Men det är väldigt djupt rotade traditioner i många fall. Det finns män som har den uppfattningen här ute, till exempel att kvinnor inte ska vistas ute. Jag pratade med en kvinna som jobbar med jämställdhetsplanering i Husby som hade hört unga män säga: kvinnor, våra systrar ska inte vistas på torget. Varför har det kunnat bli så, tänker du? Ja, men jag tror lite grann att jag förstår så att säga vad Annika Hirvonen Falk säger om Miljöpartiet, som talar liksom genom den generella jämställdhetsdiskussionen. Men det här handlar ju om ett ytterligare lager. Alltså, det här är inte frågor som vi löser med till exempel feministisk snöröjning som ni arbetar med i Stockholm, utan det här kräver ganska tuffa saker. Vad? Jag tror konkret då, vi behöver till exempel, vi borde se till så att det finns en polisstation. Den ska vara etablerad i Rinkeby. Det är en skam att vi inte har en polisstation klar i Rinkeby just nu. Jag tycker vi borde se till att alla de män som tar över torg idag, de ska få väldigt klart för sig att det är inte de som äger de här torgen, utan det här torget finns för hela samhället ska markera mot. Vi behöver såklart arbeta med skolan. Vi ska se till att de normer, de rättigheter, de skyldigheter som gäller i Sverige, de ska prägla svensk skola. De ska också märkas när man kommer till Sverige. Varenda nyanländ borde ha en integrationsplikt där man får reda på sina rättigheter och sina skyldigheter. Det här handlar om att sluta vara flata och vara väldigt tydliga om vad som gäller. Annika Hirvonen, nu sätter man ju upp kameror vid de här centrumtorgen, övervakningskameror. Det är en lösning som Miljöpartiet tidigare har varit ganska skeptisk till. Det löser inte problemets orsak, har ni sagt. Vad tänker ni idag om detta? Jag tror att vi behöver kameraövervakning på brottsutsatta platser. Men det du pratar om, att unga män trakasserar kvinnor så att de inte ska kunna vara ute på torget, det löser vi ju inte med en kamera sätts upp, utan där behöver vi ju arbeta. Alltså, vi pratar om unga personer. Det är ju personer som går i våra skolor. Personer som är uppvuxna i vårat samhälle, som vi måste arbeta offensivt med. Vi måste våga prata om normer och värderingar. I Botkyrka har man gjort ett projekt, kommunen, skolan, tillsammans med polisen, Mentors in Violence Prevention. Man har fått ner våldet. Man har sett till att de här unga männen
får andra positiva förebilder och ta ansvar för sitt beteende. Ifrågasätta varför tycker du att det inte är okej att kvinnor vistas på torget till exempel. Det här är ju uppfattningar som står otroligt långt från det som vi i den feministiska liksom, regeringen står inför. Och därför så har vi också ett 10-årigt långsiktigt arbete som vi har startat igång för att förebygga. Och det är det arbetet, det långsiktiga arbetet som de här attityderna måste motverkas. Sen håller jag med om att även polisen måste agera. Jag skulle säga så här, att skulle man vilja, vill man verkligen leva upp till att vara en feministisk regering i Sverige idag, då borde man gå med på våra krav om fler poliser, fler närvarande poliser. Man borde gå med på våra krav om att till exempel införa tillträdesförbud på badhus för de som agerar mot kvinnor i badhus. Det här handlar ju om att se att vi har riktiga problem som vi måste ta nu, och det är dags att liksom vakna upp och se det. Det känns som att ni är liksom kvar i någonting, att det här handlar om liksom allmänt jämställdhetsarbete. Vi har en akut situation i väldigt många områden i Sverige som kräver ett ordentligt agerande. Det kräver ett agerande här och nu. Jag menar, den som begår brott mot kvinnor, ta till exempel brott som förolämpning. Det kan man tycka att det är inte så allvarligt, men sätter man det ett strukturellt perspektiv och ser att det här brottet, det handlar faktiskt om att förtrycka kvinnor och få bort dem från det offentliga men rummet. Polisen, då måste ju polisen agera. Med alla förolämpningar och, nej, finns. Men det jag menar är ju att man, har man ett strukturellt synsätt på de här frågorna, då måste man ju faktiskt prioritera trakasserier mot kvinnor i det offentliga rummet. Även om man kan tycka att det här enskilda brottet är inte så allvarligt, men om det leder till att över hälften av kvinnorna inte känner sig trygga, då är det ett stort samhällsproblem. Och vi har ju sett till, Thomas Tobé, att vi har fler poliser, särskilt i de här utsatta områdena. Regeringen har tillfört mer medel till polisen, och vi är helt överens om att Sverige behöver också fler poliser. Jag ska också fråga, många killar dras ju med i ett slags gangsterromantik. Det utvecklas någon slags machokultur med ett sug efter snabba pengar. De yngre rekryteras som fotsoldater åt äldre kriminella. Vad är Moderaternas recept för att komma åt detta? Ja, för det första så tror jag att vi behöver se till att vi ska ha kamerövervakning så vi kan lagföra personer. För det vi märker är ju att man ofta använder 12- och 13-åringarna till någon som ska bära narkotikan till exempel. Och det är ett sätt att kunna få upp det på bordet. Men en sak man konkret skulle kunna göra här, istället för att bara se till så att det blir en polisstation, se till snarare till att man gör detta till ett ordentligt rättscentrum. Se till så att du har socialtjänsten, delar av den närvarande. Se till så att du har domstolarna närvarande. Se till att vi har ett jouragerande mot ungdomar. Så alltså vi snabbt agerar, plockar dem direkt. Socialdemokraterna har aviserat ett förslag om husarrest och fotboja för unga brottslingar. Vad säger Miljöpartiet? Det är ju ett förslag som är gemensamt från regeringen, så Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Och det är på väg. Det är på väg, och det är ett jätteviktigt förslag, så att unga människor som har begått brott ska gå i skolan på dagarna men hållas inne på kvällarna. Vad gör ni åt mängden skjutvapen som florerar här ute? Jag tycker ju att vi för det första ska skärpa straffen för att överhuvudtaget bära ett vapen som är illegalt. Och jag tror också att vi behöver överväga metoder för att polisen ska kunna se till att samla in dem.